allesammans och välkomna till en ny video här på min YouTube-kanal. Idag ska vi öppna L'Occitane's lite dyrare adventskalender. Jag har redan öppnat den billigare på min YouTube-kanal, men idag ska vi alltså prata om 24 luckor som är deras lite mer luxury. Och den heter Box of 24 Wonderful Treasures i år. Och jag är väldigt taggad. Jag har fått den här ifrån L'Occitane, tack snälla. Jag hoppas att den finns att köpa snart och kommer jag uppdatera länken där nedanför. Jag har också fått en till er som står här på golvet nedanför mig, som en av er kommer ha chansen att vinna. Så vill du vinna den här kalendern, så står alla regler för hur du vinner den i min beskrivning. Och som vanligt så är ju alla länkar under mina videor reklamlänkar. Så vill du stötta mig när du handlar en kalender, glöm inte bort att gå via länkarna. Jag har öppnat över 30 adventskalender nu. Woo! Och vi har fortfarande a long way to go. Men idag så är det alltså L'Occitane's, alltså kolla vad fin den är i år. Kolla vad fin den är! Idag är det alltså L'Occitane's tur. Och jag är medveten om att jag säger det fel. Jag är också medveten om att jag aldrig lär mig. Men jag, en del ord bara, det går bara inte. Och jag kan inte prata franska för skit. I can't speak French to save my damn life, alltså. Men jag ska göra mitt absolut bästa och kolla vad fin den är. Den är så himla fin. Det här är en, ärligt talat, jag älskar hur det är upplagt och jag älskar hur mycket färg och härliga färgkombinationer de har valt. I love it so so much. Så den här ska vi alltså öppna tillsammans idag. Glöm inte bort att tävla om ditt exemplar där nere. Prenumerera, aj, den attackerade mig. Prenumerera jättegärna på kanalen om du är sugen på mer adventskalender content eller för all del skönhetscontent som kommer året runt här på min kanal annars. Aj vad ont det gjorde. Jag högg mig själv. Super bad. Super super bad. Nu ska vi leta efter lucka nummer ett. Här är lucka nummer ett. I lucka nummer ett så är det aldrig sett någon gång. Visste inte att L'Occitane har. Det här är, jag ska bara sätta tillbaka de här. Det här är L'Occitane's Instant Illuminating Sheet Mask. Brightness, Hydration och Freshness. Jag vet att jag älskar en riktigt bra sheet mask och jag visste inte ens att de hade det. Alltså wow, ingredienserna ser också nice ut. Av det lilla jag förstår. Exciting, sheet mask i första. Tvåan har vi hängande här. I tvåan så har vi deras Body Shower Oil i deras, ni vet, den här världskända serien som deras handkräm kommer i, som jag inte kan försöka uttala. Men den är med Shea i alla fall och det här är deras Body Shower Oil. Den enda shower oilen som jag har testat ifrån L'Occitane är från Amand-serien. Mandel-serien liksom. Och den är ju ljuvlig, så jag kan ju tänka mig att bodyoljan i den här också är ljuvlig. Älskar bodyolja, det är mitt bästa tips om ni har väldigt torr hud på kroppen året runt, eller nu på vintern bara, att använda en olja till kroppen, alltså en kroppsolja som, alltså inte en vanlig kroppsolja som du smörjer in dem, utan en shower oil som du helt enkelt sköljer bort med vatten. Det är det bästa tipset och den här är säkert bra. Fyran är här i alla fall. Trean är här borta. Och i lucka nummer 3 så har vi en från deras Immortelle-serie, Immortelle Divine, så är det deras mousse och cream. Det står morning and evening, work a dab of product in your hand, add a little water to reveal a creamy foam. Det är alltså deras rengöring. Foaming cleansing cream står det för fan längst upp. Inte testat cleansing creamen i den här. Jag pratar om det lite för att jag har redan öppnat L'Occitane's lilla adventskalender. Jag kan prata lite om det att jag har inte testat så mycket från deras ansiktshudvård. Men efter förra året adventskalendern så fick jag faktiskt ifrån L'Occitane deras fullstorlekar i Immortelle-serien. Att testa och serumet och krämen i den har jag tyckt om jättemycket. De var jättebra. Så att jag kan ändå tänka mig att testa lite mer från L'Occitane. Och den här ser ju trevlig ut. Verkligen. Lucka nummer 4 är här. Vi har en hård tvål. Det här är ifrån deras gud, den luktar så gott. Det här luktar definition utan rent för mig. Okej, det här är i alla fall från deras ja, skitsamma. Jag la den på golvet, men det är en hård tvål. Och det är alltså deras super snälla mjölkserie. Den är så bra, luktar så gott. Det är definitionen utav clean för mig. Jag slängde iväg den här borta. Så var det med det.
5, lucka nummer 5. Där har vi också någonting från Immortelle. Det är deras Immortelle Divine Youth Cream. Och det måste vara, jag bråkade om det här lite i förra videon med mig själv. Jag tror att det här är dagkrämen i Immortelle-syrien. Var det där 5 då? Det är 6 här då. Här är också en lite större tub. Ska se vad det är då. Ifrån deras, åh! Är det sant? Det här är deras nail och cuticle oil. Kolla med en sån liten... Okej, det där är en jävligt mycket keep. Gud vad kul, nu känns det... Nu är jag ändå väldigt taggad på den här kanalen, för nu känns det verkligen som att de har gjort en liten förändring. Typ bara som här grejer, du vet. Det brukar då jävla inte vara någon ansiktsrengöring liksom i den här kalendern. Eller i L'Occitane, det har varit väldigt mycket samma. Så det här gör mig jätteglad. Älskar nageloljer. Det är bra, inte bara för mig som gör gelénaglar, utan för alla. Speciellt nu när vintern kommer. Okej, okay. I love it. 7. I 7:an så har vi deras Immortelle Precious. Det är i alla fall deras Skincare Enriched Water. Så jag gissar att det är ansiktsvattnet i den här serien då. Glycerin. Nu ska vi se här då. Hydration Boost for Smoother och More Radiant Looking Skin. Jävligt nice storlek också. Jävligt nice flaska med pumpen och allting. Exciting! Också någonting som jag liksom inte har sett i kalendrarna innan. Åh gud, var det där 7 eller? Ja, vi får se. Här är i alla fall 8. Den är lite rolig och liksom... Wow! 8. I 8:an så har vi... Reine Blanche Serum. Dock så ser jag att mina har läckt över hela... Ja, den här är sönder, ser ni. Alltså det är inte hela världen. Jag hoppas inte det har hänt flera. Men den här har läckt i hela sin lilla låda, ser jag nu. Ja, den har läckt över till grannens låda också. Jaja, det här var trasigt för mig. Det är säkert bara min förpackning. Men det är deras Reine Blanche Serum. Som jag tyvärr inte vet vad den gör. Ett litet serum i alla fall. Den lägger jag vid sidan om så jag inte råkar ge bort den till någon. Var det där 8? Jag har redan glömt bort mig. Det var nog 9. I lucka nummer 9 så har vi deras shampoo. Och det har jag inte testat tidigare. Jag har inte testat något faktiskt inom hår från L'Occitane alls. Men det är i alla fall deras shampoo. I'm good for you, boo. Åh gud. Hur, du vet, jag är lite stressad över att den där lilla tvålen ligger där nere. Fast jag inte gör något att den ligger där. Så det är allt jag tänker på nu. Att den där lilla tvålen. 11 är där, är det den vi är på då? Nej, nu håller jag på att lura det igen. 10 är vi på. Här är väl något stort. Oh! Jag pratade om detta i den tidigare kalendern. Att när vi var, jag träffade L'Occitane på Daisy Expo. Som är ett bransch, en branschmässa. Och då var L'Occitane där. Och då pratade de om, de släpper 3 eller 4 nya parfymer. Och det här är en av de nya dofterna. Och det här är alltså Barbotin Gel Perfume. Alltså det här är... showergelen i den här serien då. Och de var så speciella och roliga. Och de var roliga på många olika sätt. Gud vad gott den här luktade. På många, många olika sätt. Men det är jättekul. Och kul också att de skickar med 75 ml av någonting nytt så här. Det tycker jag är nice. Showergel. Och jag kan också säga det att de här nya dofterna är dofter som är speciellt framtagna av typ blommor som inte får så mycket uppmärksamhet i parfymer och sånt. Så att man, ja men du vet, breddar. För det blir en väldigt hög konsumtion på en del ingredienser. Och här har de då försökt att hitta nya och spännande blommor och dofter som inte traditionellt används supermycket dofter. Om jag förstod det rätt och om jag minns rätt. Hur som helst, superroligt. Kul att man får en av de nya dofterna i shower gel. Jag hoppas att vi kanske får en lite sån där mini parfym utav någon av dem sen kanske. Om vi har tur. I lucka nummer 11 så har vi fått en nagelfil. I don't like it. Det här är bara en liten nagelfil, jag behöver inte öppna förpackningen. Men. Jag orkar inte klaga heller. It is what it is. 21. Där är 12. Det är 12, ja! Woo! Okej, exciting! Ding, ding, ding! Det här är en så sjukt bra handkräm. Och jag tror att de flesta av er känner igen det med det laget. Jag har också pratat om det 10 miljoner, miljarder, miljoner, miljoner, miljarder, miljoner, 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 miljoner gånger. Och det här är L'Occitane då handkräm. De har lite olika varianter med det här. Den här 20% är liksom the OG, the boss of the babes. Det finns också ett handbalm. Det finns också en lättare variant. Den här är bara... It's staying with me, om vi säger så. Den ska inte någonstans. Den här är så himla bra.
så bra och jag älskar att smörja mig. 14 kan vi vara på 14. Nej, det är på 13. I 13 så har vi Immortel Presu French word. Och där har vi då contour. Det är det här jag försökte då komma överens i förra videon vad allting var, men det här är nog ögonkrämen i Immortel serien 14 var det nu, ja. Jag har en doft och det är vervain. Vervain är en superhärlig doft. Det här är Eau de Toiletten i en mini och jag har faktiskt den här fullstorlek. Ljuvlig. Den har en en superfräsch doft med mycket citrus och fräschhet. Funkar perfekt som en unisex doft. Alltså, gillar du inte något för söt men ändå inte för rökigt. Nej men så, den är bara supertrevlig. En av L'Occitane's absolut bästa dofter tycker jag. Superkul, jag älskar minidofter. Här i har vi också Immortel Emulsionen har vi fått. Och det är ju helt enkelt en vad ska man säga? En dagkräm kan man väl säga. En emulsion är en emulsion men det är en dagkräm. Och den här har vi ändå fått i 10 ml, helt OK storlek. Det här är liksom lite det minsta laget, men det var också ögonvarianten. Inte alls arg på det, tänker jag. Immortel är också ganska dyr vill jag säga, för er som inte har koll. 16. I 16 så har vi, jag blir lite snurrig av den här paketeringen ändå, måste jag ändå medge. Fast den hade jag använt liksom och öppnat en låda per dag och inte rivit upp den som jag gör nu, då tror jag att jag hade älskat den här, vad ska man säga. Ja, den är så fin. Och den går att snurra det hela. Okej, nu fick vi i alla fall shampoo igen. Micellär shampoot. Spännande, spännande, spännande. 23 är vi nog inte på, 17 kanske vi är på. Det tror jag. Det tar vi. Ja, 17 tar vi. Åh, där har vi en mini utav, vad var den här någonstans? Det här är en mini utav, från Mandelserien, Amand. Så är det deras handkräm i mini. Och den här ett storleken är bab och ha i handväskan. Och sen är den här jättenice, för den är extra bra för både nagelband och naglar. Och inte bara händer. It's noise. 18. I 18 så finns det conditioner, samma som den första shampoo vi fick, fast conditioner. Condish, squish and condish. Bloop bloop. Okej, 19. I 19 så har vi, oj, visste inte att de hade det heller. Lite snålt på ett par, men jag kan kanske leva med det. Det här är eye patches till under ögonen, också då ifrån den här Shea-serien som jag tycker så mycket om med handkrämen och det. Visste jag att de hade eye patches. De här ska jag testa imorgon. Jag ska direkt gå och lägga dem här i kylskåpet. Inte för att de behöver vara där vill jag säga. Utan för att jag gillar att de är kalla när jag vaknar på morgonen. Så är det så jävla gött att ta på sig kylda eye patches. Okej, okej. Kul, vad mycket nyheter som jag, alltså för mig, som jag liksom inte sett innan. 20, Cherry Blossom parfymen har vi också fått. Cherry Blossomen är en jättefräsch blomdoft som verkligen doftar Cherry Blossom, men den är så himla snäll och trevlig. Jättegod verkligen. Åh, jättefin doft. Jag gillar att få miniparfymer. Jag tycker att det är härligt. Kanske inte i kalendern som YSL vi har pratat om, där man får liksom bebisprover i en kalender som kostar 5500 kronor. Men det här är inte en 5500 kronors kalender. So, we good. I 21, i 21 så har vi fått en till fullstorlek handkräm. Och jag kan meddela nu då, spoila lite förra. Jag öppnade den här, för jag hade aldrig sett doften innan. Den här heter alltså jag vet fan. Men i alla fall, och vi fick en mini i den. Och jag har nu den, jag har den på händerna nu liksom. Och den är jättegod och härlig. Så vad kul att få en fullstorlek, den får också stanna kvar hos mig. L'Occitane gör som sagt sinnessjukt bra handkrämer. Och nu har vi de här tre luckorna kvar här. Vi har också något mer från Immortel. Det är deras serum. Och det är väl kul att man får från samma serie i alla fall, så kan man testa ut ordentligt. Men det är Immortel-serien och den är ganska dyr, så jag förstår att det inte är en så stor förpackning. 23, som också är den näst sista luckan. Där har vi en bad... En badprodukt.
Det här är deras cube, badcuber. Det är med mint, pine och rosemary. Och jag satt och tänkte på det här förut, att den här är en sån här produkt som, för den här kommer ju obviously eller mindre då, som Fredrik verkligen skulle tycka om. För han får lite lätt ont i huvudet om jag tar någon, åt honom, alltså när han badar i badkaret, någonting liksom för sött eller sliskigt. Så han skulle gilla den här, så den får nog han. Och sen ska vi då se, jag ska bara se så att jag har öppnat alla förutom 24, och det verkar jag ha gjort. Oj, det är något stort i den. I lucka nummer 24, nej. Okej, okay, I am happy. I lucka nummer 24 så är det Amand, deras body balm, alltså mandel body balmet, liksom i fucking 100 ml. Och det är så, jag blir så glad, den här är superhärlig. Som sagt, jag gillar hela Amand-serien otroligt mycket. Jag älskar mandeldoft, de är rika, de är härliga utan att vara för feta. Och jag älskar som sagt att smörja mig. Kan jag säga det en gång till, jag älskar att smörja mig. Och där har ni, så har vi L'Occitane's adventskalender 2023. Och jag tycker att de har gjort ett bra jobb i år. Det är på gränsen lite snålt på vissa saker. Men generellt, ingen kaos överhuvudtaget, utan generellt bra. Jag tycker att det är en fin kalender med balanserade produkter. Lite utfyllnad, även om jag hade sett, gärna sett lite större storlekar på några saker, för det är ändå inte tvärbillig liksom. Jag länkar dem så fort de finns att köpa nedanför min video givetvis. Så glöm inte bort att tävla om ditt exemplar av L'Occitane's adventskalender 2023, för det kan ni tävla om i den här videon. Alla regler för det står nere i min beskrivning. Tack så jättemycket för att ni kikade idag. Glöm som sagt inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och tack så jättemycket L'Occitane för både mina kalendrar och för vinstkalendern givetvis. Okej, okay, då säger vi så. Tjing tjing hörni.